utprovning tillsammans med AIK här på Stadium Mall of Scandinavia. De kan kika, kolla och dessutom kan de vinna skorna. Det kommer att vara tävlingar. Vi kommer göra allt möjligt. Häng med in till Stadium. Nu kör vi tillsammans med Nike. Nu kör vi. Vamos, vamos, vamos. Går det bra? Ja. Vad tycker du om skorna? De här är fina alltså. De här är asbra alltså. Vad tycker du farsan? De är riktigt fina. De är toppenbra alltså. Nej, exakt. Det här att det är... Då får man lite bättre grepp tror jag. Och vad heter det, sa du? Bob. Bob the Striker ska ha de här. Det finns ingen bättre. Nej, lycka till. Jag ska inte störa er utprovning hörni. Kör på, kör på, kör på. Utprovningen pågår för fullt. Vad har hänt? Jag vet inte. Broder alltså. Han är för lätt att spela alltså. Ta varsin flaska ni vill ha. Ja, men jag hade varit i här, jag tar ju den här. Tänk att nice ha en sån här hemma. Ta med, ta en blå om du vill också. Vet du vad? Eller vill du ha svart? Har ni undrat hur ett stadiumlager ser ut, hörni? Kolla, nu är det så här. Vad är det fett? Och sen kolla här. Vad mycket skor alltså. Kolla, det är ju helt sjukt. Svårt att hitta det när så mycket. Och fortsätter det, del två. Det är ju helt sanslöst mycket alltså. Wow. Här också. Fotbollar, prylar. Nej, det är galet alltså. Skor överallt. Hörrni, dag ett av utprovningen är klar här. Vi är klar i Målskaniren med alla AIK-spelare. Jättekul att träffa alla er. Vilken succé det blev, måste jag säga. Sjukt många som kom. Många tävlingar. Vi tävlar kanske tre par skor. 15-25 bollar av fotbollströjor, allt möjligt hörni. Kul att ni var förbi. Hur jobbar du? Läget? Ja, det är bra. Kuggen i kuggen. Hörru, glöm inte att följa sportar, glöm inte att följa Stadium på alla kanalerna. Nu kör vi vidare. Vamos!